Hej, idag har en flicka vaknat mig på kik klockan 7 på morgonen. Och alltså det låter jättemycket. Och en flicka till vaknade på Skype. Och sa, men kan du visa dina naglar? Och jag bara, ursäkta. Och sen somnar jag igen. Och bara, hallå, hallå Daniela, är du där? Hallå, hallå Daniela, är du där? Så skrev hon så här på kik. Och sen låter det så högt så jag kunde inte sova. Så jag blev ganska arg. Så skicka inte på morgonen på Kik, snälla. Alltså jag blev sjukt arg när man skickar så här 7 på morgonen. Man kan skicka typ 8:50. Så. För ja, då är jag vaken. Men jag vill inte att man ska skicka klockan 6 eller klockan 5 eller klockan 7 på morgonen. Absolut inte, tack nej. Eller nej tack. Men i alla fall, just det, jag skulle visa mina nagellack. Vad skulle jag säga nu? Nej, inget. Vill du börja? Ja, ni såg lite olika. Och nu tänkte jag berätta hur de ser ut noga, för ni såg inte lite. Och jag såg inte själv. Så jag tog liksom en av dem i målen. Men i alla fall vid början. Den här naglar köpte jag idag. Det är lilla glitter. Och den är bra på att montera, stipend. Och det är nummer... Jag får ticka. Hoppas inte det. 313. 313, vad säger jag? Men i alla fall, det är rätt.
Och jag är nagel, så det är inte alls så här roligt, men någon säger så här, vill du äta nagel, du har det. Men jag bryr mig faktiskt inte, för ibland när ni säger till mig, så här stöttar ni dem inget. Ja, alltså det är lite dumt sagt. Det är en flicka som ska så, och sen när hon visar sina naglar hade hon bara två stycken, så det är riktigt lurat. Men då har jag de två. På mig. Men den här är blå liksom, den är nummer Dependent Nail Plus 255. Och Andres är grön. Nej, men det här är grön glitter. Jag vet inte. Den här är i alla fall lite grönare än den. Det här är blå, det här är grön. Ja. Night Pearls. Nummer 254. I love this. Och sen har jag lime färgad. Depend. Men limefärgat i alla fall. Jag pyttar lite kvar, inte så mycket. Men jag har lite kvar. Och jag kan inte se nummer för prisen här. Jag kan ta bort prisen. För jag... När det var extra pris kostade den bara 3 kronor, men den kostade den 15. Så ja, det är ändå bra. I nummer 35! Det är en stor plåt till 35. Och sen har jag det här ljusrosa Night Pearls. Alltså, jag tar bort all pris. Vad gör jag så idiot? Nummer 298. Ge en plåt till den. Ni som... Ja, ingen vann lotto. En rosa. Det står tyvärr inte nummer. Men jag tror att det är nummer 31. Men jag vet inte säkert, för det står inte så här. Det står bara några bla bla siffror. Men och om man får liksom lite inne, men då kostar det i alla fall inte dyra. Men de är i alla fall bra pigmenterade. Jag älskar den här färgen. Och jag typ en där lite, så jag ska köpa en ny. Jag vill visa den här ljusrosa. Ja, men jag vill visa den om för er. Men för den här ljusrosa i nummer 298. Jag tror att jag satte, jo, förlåt. Den här bruven. Och jag ska också sen säga vad de är inne. I 236 en stor plåt. Och sen den här lila. Den, det är smart väl att lägga den här lila först. Och det är nummer 296. Det är smart att lägga först den här lilla jämningen. Och sen lägger den här. Jag måste också köpa någonting. Sen kommer det bli sämt. Ja, det kommer vara lite svårt, för jag vet inte vad jag ska köpa. Låt, jag måste hålla på mig. Jag ska bara... vänta, jag stänger den. Shit! Den här gröna. Och den är från extra lång lastig i... Den är så dåra, vad säger jag? Och ja, i nummer 6. 648 gånger.
Ja, hej då. Vänta, jag ska bara snacka. Tappa med kjol. Ja, filmen börjar med så många orkar. Nu tänkte jag berätta om dem. Och det är lite svårt när jag berättar lite om dem. Men jag har tyvärr inte testat den här lilla mannen. Min mamma har testat på en nagel och tyckte att den var jättebra. Och att den var jättebra pigmenterad, sa hon. Så jag tror verkligen på det. Men ja. Jag tänkte testa alla naglar på min fingrar. Så vi börjar. Men jag ska göra det sen. Men hej då.